Vad har hänt nu? Men det var. Vad händer? Alltså, jag vet inte. Sprayen blev utsatt för ett sånt här practical joke. Jag skulle inte gå på den där om jag var du. Aj, varför var du där för? Här kommer det fram, Kanto. Igen, jo, försökte han. Igen försökte han. Jag vet att det är du. Vadå jag? Det var du som gjorde förra gången, du försökte på mig igen. Vad? Okej, okay, Spray. Okej. Okay. Jag kommer ihåg det. Ja, jag ska komma ihåg det också. Håll. Du gör fel fiender i den staden, Kanto. Håll ditt öga. Ena öga på Spray. Okay. Den här borgmästaren och sheriffen är korrupt. Som det bara kan bli, alltså. Jag är en kanin. Va? Du var. Okej. Okay. Hjälp mig. Jag hade ingen aning. Oj, what? Var det någonting där under? Det låg en TNT längst ner. Oh. Någon har tagit upp den nu. Wait! I min... Ja. Är din håla där nu? Ris? Varför håller... Varför höll du en TNT? Ris hämtade upp TNT nerifrån. Ris? Jag hittade gratis TNT i våran tunnel. Visa mig exakt var du hittade den. Ja. Vadå? Våran? Där. Ris hoppade ju ner i hålet här och hämtade TNT. Jaha, gjorde du? Okej. Okay. Men wait. Kan vi gå ner i hålet och titta efter fler? Det fanns inga andra vad jag såg. Jag har redan kollat alla håll. Ris, var det du som gjorde det? Om du gjorde det så är jag inte arg. Du kan ju gissa vem det är. Kanto. Ja. Eller jag menar, nej, inte absolut inte. Du hörde inte det från mig. Alltså, jag vill nästan göra en revolution mot... Säg till om du gör det. Alltså, jag vet, de där är så korrupta. Men nej, Vi började prata någon annanstans. Mm. Vi kan topphemligt möte här. De har sitt prathörn och ja, det här kan vi ha vårt prathörn på andra sidan. Det är vår fina lilla men de tittar med kikare mot det hållet. Så. Nej, men Antibus ja, säger viva la revelation. Ja, viva la... Det måste vara en omröstning eller något sånt. Folket måste stå upp för det de vill. Ja, och de kan inte få något sånt så här. Håll vilken fin... De kommer hit för att lyssna. Ja, men det är liksom... Har du det är riktigt bra jobb. Ja, det är chips som hjälpte till att bygga bålgrejer. Oh, ah, du hittade silkesvante sen. Ja, jag hittade en kist under vattnet. Alltså, ah, nice. Det är så fint. Och sen är det bara växer om liksom. Ja, ah, coolt. Men var har ni hittat mossan och grejer? Ja, jag såg det. I en skattkista under vattnet. Alltså, man hittar dem i båtarna. Och sen kan du bara växa dem med bommi. Jag gillar att du har gjort det liksom, såhär, med träd och liksom vatten. Och, det var jag! Ja, det var Chip som byggde upp hela. Det var jag som kom med designbalen och bara, vi borde göra så här och så här och så här. Och Chip bara, japp! Och till och med fiskade dig, alltså, oh my god. Ja, det är ju fett bra. Alltså, folk sitter där och gurglar hela tiden och ibland råkar de dricka upp den och då får jag ännu mer pengar. Spring. Vänta, kom. Kom, följ med till mitt hus. Yes. Stäng. Nästan. Okej, i alla fall. Du hittade en TNT under där ju. Under den där pressureplaten där ju. Yes. Grejen var att den satt fast under pressureplaten. Du hittade den lös ju, men den satt fast där under först. Jag gick dit och tog bort den. Och jag tror inte... Det är nog inte så svårt att lista ut för det vem det var som satt ut den. Det kan han har gjort exakt såna fälla förut. Ja, jag såg med egna ögon att han satt ut den. Så vi har konkreta bevis till det med? Ja, definitivt. Det svåra är bara... Mässan bara för skyddan också. Det svåra är bara, hur sätter vi dit lagen? Det är svåra. Vi måste samla alla som står emot de här. Ja. Och ha en folkröstning. Ja, det är alltså... Borgmästaren kommer aldrig släppa andra Kanto. De är typ som... Men vad man kan kalla dem, tvillingar. Grejen är att...
De satte ut den när du var liksom iväg i en desert. Jag tänkte liksom springa iväg och försöka förvarna dig. Men kan vara att de hotade dem att om vi säger till dig så hamnar vi själva i fängelse. Så typ hela staden visste om det, men de tystade dem. Typ i stort sett nästan hela staden stod och kollade på medan Kantor lade ut den. Det gör det ännu värre. Japp. Yep. Hela staden bara kollar på Kantor och gör brott. Det gör något. Japp. Yep. Det gör det ännu mer korrupt. Det här kan man inte hålla på. Nope. Det måste bli ändring. Japp. Yep. Jag tror nog vi måste göra någon slags revolution. Ja, frågan om det behövs en revolution eller om vi kan bara samla alla och typ sätta in dem i fängelse. För vi hur många är vi? Vi kan ha typ 7 personer mot dem. Inget de kan göra. Ja. Alltså grejen också att de har ju sin källare under sitt hus som jag tycker är också väldigt sus. Du har sett den, va? Eller det var du som... Det var du som sa det. Tack. Så, jag har varit nere där på länge, men... Jag vill bara få bort den här staten, okej? Okay? Vi måste bara göra rent här i staden, tycker jag. Det är ju smutsigt nu. Ja, alltså... Det är lite dålig smak i munnen. Liksom om vi ska börja sätta ut massa TNT-traps här igen, då känns det som att då går vi mot... Igen? De satte ut en TNT i Martin Booms hus och det sprängdes. Ah, ja, ja, ja. Ja, men det var Mattebun själv som gjorde. Var det Mattebun som gjorde det? Ja, det var Mattebun. Jaha, okej. Okay. Det var inte sheriffen där. Okay. Men han har gjort det förut utanför Lind. Så då gick jag i fällan också. Ja. Alltså det liksom, om staden ska fortsätta så här med att vi ska sätta ut TNT och liksom sådana grejer, då känns det som att det här kommer sluta likadant som den där andra byn som jag pratade hela tiden om. Kanske. Det är det jag mest rädd om. Om vi skulle avsätta dem. Mm. Vem skulle kunna ta rollen som borgmästare i staden? Ja. Ja, vet du någon? Jag vet inte riktigt om jag kan lita så mycket på någon här i staden. Alltså det är väl i så fall någon av oss fem som var där. Mm. Jag vet inte. Vilka var med nu? Det var du och jag. Lind. Det var men, du, jag, Ris, Lind och Chips, va? Det är någon utanför. Vem är här? Du! Osynliga mannen! Jag ser dig! Han försvann. Vem är här? Jag tappade spåret av honom. Det var någon synlig som stod och tjuvlyssna. Ja, om det... Alltså, så om det var någon av liksom Kante eller Vinja, så då... Vi kan inte ha det så här längre. Nej. Vi har inte snackat om olagligt. Det är i så fall en folkröst. Ja, exakt. Vi pratar om folk. Jag om brott. Jag menar liksom så här... Någon gång så måste vi ändå kunna liksom prata om att ha en ny slags stat eller något sånt där. Exakt. Och det är inte som att jag har hållit hemlighet att jag ogillar den här staten, så... Ja, nu skulle vi bara kunna snacka ihop och samla alla som vi vet är goda, liksom. Mm. Dra alla till salonen, dra upp på scenen och så bara dra ett möte och säga bara... Det här är det som vänder, liksom. Ja, det borde vi kunna. Hallå? Rain. Du är redan ute i fängelset. Jag är skyldig i tjänst också. Varför, vadå? Du varnar mig om fällan i mitt hus. Ja, eller hur? Jag tar en hartass. Åh! Det här är ju värd mycket. Det kan man få massa tur för. Det är perfekt. Tack så mycket. Mycket charm, liksom. Du, Sprain. Jajamän. Jag måste skita. Nu. Ja, det är akut. Varför stock behöver du skita liksom? Inte så många stockar faktiskt, men hälften av det som jag brukar skita brukar vara lagom. Eller är lagom. Ja, men typ 32 kluttar liksom. Mm. Behöver inte gå in i detalj, vad fan. Ja, men vilken färg på kluttarna? Okej. Okay. Det är okej, nu blir det detalj. Alla
måste betala multum. Hallå. Hallå. Tja. Vi diskuterade lite grann om det vi diskuterade om innan. Ja. Ah. Om den här diskuterbara saken. En fråga bara. Du har inte råkat gå förbi mitt hus medan jag visade sprayen en grej där, va? Vad är ditt hus nu igen? Det är där borta, bakom detta huset. Nej, det har jag inte. Okej, okay, för jag och Sprin pratade om det vi pratade om. Mm. Och vi märkte att det kan ha varit folk som stod och lyssnade lite. Men vi vet inte vem, bara riktigt. Mm. Om det är du så är vi inte det var bra att du lyssnade. Liksom. Ja, exakt. Men det var inte jag, så det betyder att det är dåligt. Mm, jag... Det kan ju fortfarande ha gått. Jag vet inte, fråga Ris, han har väl också... tillgång till era experiment. Jo. Oh. Mm. Kan vara han också. Mm. Så någon har avlyssnat? Ja. Exakt. Någon har avlyssnat om det. Vet Marcus om det vi har snackat om? Jag tror det är det ni pratar om nu, va? Mm. Ja. Ja, de pratar om det redan. Ja, jag har hört lite grann. Okay. Eller vad är dina åsikter? Alltså, jag håller ju med. Alltså, jag var ju den som blev alltså mest liksom... misshandlad, men jag menar missbehandlad. Liksom i början när Martin Boom kom iväg med allt. Verkligen. Mm. Han gjorde hur mycket grejer som helst och började aldrig sitta i fängelse eller någonting, och det var alltid mitt fel. Alltid. Jag har ju känt så länge liksom. Det är ju typ nu på senare tid jag har känt att det har varit lite lugnare bara för jag har inte varit mitt i actionen. Så. Men jag håller helt med. De gör ett fruktansvärt dåligt jobb. Ja. De gör ju bara grejer som passar dem. Lite mer struktur än vad har haft. Åtminstone och domare som går överallt. Nej. Visste du att det var Lind? Jo. Eller visste du att jag var Explain? Det var du och borgmästaren. Som? Va? Som försökte spränga dig. Spränga mig? Det blir bara för sig saker. Nej, din dörr. Men i alla fall, bara så du vet. Det prank som hände nyss, det var ju alla i staden. Kraften jag tyckte det var Kratos som spräckte. Jag håller inte riktigt med det. Nej, det var inte det var spräng. Kia var med på det, Borgmässan var med på det, Mattenberg var med på det. Därför var med på det liksom. Nej, det var inte jag, det var Kanto! Va? Det var han som la den fälla med dörren ju. Nej, det var sprayn! Det var jag som gick på den, för jag inte visste om den. All right, så var det. Du som sprängde den, men det var inte du som satt ute. Nej, vi skulle gå på dem. Det var han och borgmästaren som går kolla på och försökte få folk att gå in i huset. Varför sprängde ni min dörr? Vad har jag gjort något? Det var inte jag! Kök inte, Mr. Borgmästare. Det var ju du! Alltså, det här är exakt samma fälla som var där vi dörren förut också. Alltså, kolla. Sprayn får bara för sig saker hela tiden. Och kolla nu. Kolla, det här prank som hände nyss. Han skyller bara enbart på mig. Även fast alla i staden här var med på det pranket som ni sände på honom. Fast han lägger väldigt mycket skuld för mig. Så det är bara en... Vendetta han har emot mig. Jag vet inte, är man så lämpligt att vara sheriff om man lägger ut TNT i någons hus? Men det var ett prank. Hela staden var med på det. Liksom, haha, kul. Det är alla bra pranks, är det du säger? Inte riktigt hela staden skulle jag inte säga. Tycker du verkligen att det här är en sheriff i din stad? Alltså, vi såg ju till inte så bara att allt var säkert. Det var vattensäkert liksom, så att det inte skulle spränga upp. Och så såg vi till, Martin Boom testade trappen innan så att man inte dog liksom. Så att den var säker. Att du alla var med på fängelse. Pranket. Du hotade med fängelse. Okay. För men om någon skulle säga till mig om pranket. Om vad? Om det här brottet. Va? Vem skulle jag hota fängelse? Försök inte. Alla dessa skulle berätta för mig. Var? Det har jag inte. Okej, okay, vem har sagt det? Det är en ren lugn. Det är inte hotat med källor. Fängelse. Okej, vad var det jag sa? Du hotade med fängelse till en person. Nej, det var jag som sa att alla blir inlåsta ifall någon säger någonting. Men det var ett skämt. Var det ett skämt om en sån allvarlig grej? Okej, jag tror jag vet vem det är som har sagt det. Och jag tror jag vet vem det är som försöker skapa drama här. Jag tror det är Stamsite. Men grejen är att Stamsite, du var med på det här pranket. Så om du skapar drama så borde du vara emot din dig också att du skapar drama. Eller att du jag försöker inte skapa en drama. Och det var inte, Kia sa ju precis att det var hon som sa det. Ja, men vem var det som sa att det var jag som sa det?
Ja, jag har inte snackat med Sprain på hela dagen förrän precis nu. Mm. Det kan ju Sprain själv säga. Vänta, var det kraftan? Jag kan faktiskt säga att... Nu sitter du bara och spekulerar. Och så. Jag kan faktiskt säga att alla var inte med på det här pranket i alla fall. Alla var ju med på det. Alla var inte... Du var ju till med här kraften och du bara... Jag vill inte ha det här i staden. Jag var... Efter ni stack sen så tog jag bort egentligen från fällan. Men du sa ingenting. Men det är du som tog lika vattnet. Du var ju där och kollade på när allting hände. Vattnet tog jag inte bort, men... Vi sa ju så här bara, är alla med på det här nu då? Bara, alla bara nickade och så här, ingen sa nej eller någonting. Jag stod emot det, alla är ju. Det gjorde han faktiskt. Exakt. Nej. Jag hörde faktiskt att han stod bakom oss och bara, nej jag är inte med på detta. Vad håller Reis och Lind på med? Va? De gestikulerar där bakom och håller TNT i handen och grejer. Va? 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 Jag har ingen TNT. Vad gör ni? Du har den i handen. Ska jag ta av Rubis värld spräng? Jag vet ju exakt vad det handlar om redan. Nej, men du kan sätta den ner faktiskt. Ja, okej. Okay. Nu kan jag inte vara... Åh, jävlar, Säved säger till Periffen, bara sätt dig ner. Ja, du ska få se vad han säger. Okej. Okay. Vill han ge mig? Lind? Kan någon slå Lind? Va? Han har stängt sina öron. Lind! Va? Ja. Stäng inte av den här öra. Va? Ah, ja. Va? Va? Men många av er vet redan varför vi är här. Ska jag sätta på den här mäktiga musiken? Gör det. Gör det mycket coolare. Fint här. Hej. Vad är det som händer? Det här är ju duellmusiken. Ja, exakt. Den är coolare. Många av er vet redan varför vi är här. Vi har snackat. Saker i staden. Och det är dags för en ändring. Sheriffen och borgmästaren Kanto och Vinia. Det är dags för er att gå ner. Det är plats för en ny person som borgmästare och sheriff. Era kompetenta och dåliga dåligt arbete. Du menar inkompetenta, inte kompetenta. Inkompetenta arbete. Det sätter stopp idag. Kan vi få ett exempel på hur dåligt? Hur är det dåligt? Du försökte döda mig idag! Som alla var med på, så vadå? Ska du sätta en annan prankster uppe på jobbet då istället? För alla var ju med på det ändå. Är det prank att spränga upp någon? Är det en sheriff vi vill ha i staden? Fast det var ju säkert. Vi satte det ju säkert. Det är det du säger. Skapa det var vatten där nere. Men det var ingen vatten där. Kan alla som är med mig komma upp på scenen? Alla sa ju det. Va? Se den! Det är bara att ta av er hattarna. Matti Bull? Jag vet det... Men vi kom till rätt sida, för fan, du är en av oss civilpersoner. Rätt sida! Kom igen, Matti Bull. Jag är kär i borgmästaren! Matti Bull! Han är inte borgmästare. Du kan vara kär i han även om han inte är borgmästare sen. Nej, jag vet inte, det är just titeln jag är kär i. Jag är ledsen. Ja, men då kommer det finnas en annan form. Ja, men vi korsar den bron när vi kommer dit, okej? Okay? Men Gullock, har ju inte rösträtt. Nej, just det. Han har ju inte satt rösträtt från första. Det här är ingen röstning, det här är folkuppror just nu. Folkuppror? Ge över era hattar. Så ifall inte vi ger över hattarna så kommer ni döda oss, är det ni säger? Så ni är tyrants, ni är ingen bättre själva. Mm. Ingen bättre själva, vi försöker befria staden. Hur befriar ni staden? Nej, du har inte gett mig något bra exempel på hur det har varit dåligt. Du har haft en dålig... Sprain, du säger att du har haft det dåligt. Men Lind, vad är det du som du känner att du är missnöjd med? Som du inte har berättat för någon annan förutom Sprain här? Ja, dels att du försökte spränga upp min dörr. Ja, det var Sprain fortfarande. Att du var med falskt du anklagad, står... satt i fängelse. Lind, du står med boven där till höger om dig. Fortfarande. Nej, så vänta. Du blir helt grundlurad just nu. Ifall jag har detta rätt, så snubben som snodde alla dina potions står du på sidan med. Ja, oh, just det! Så snodde alla era saker. Som vi ända löste. Mm, gjorde alltså, jag har förlåtit Sprain. Samma. Men jag kan inte förlåta dig. Subbelsen också. Har du förlåtit han att han sprängde upp ditt hus också? Eller din dörr? Jag vet att han inte gjorde det. Gjorde du det? Jag gå på den. Det är klart inte jag gick på den. Det var jag som faller för den. Mm. Precis. Ja, min story vet du nu, Ran. Vad är det då? Ha?
När Martin Böhm försökte ta min restaurang och allting. Och allt det jag håller på. Det var hela tiden på Martin Böhms sida. Vi löste det ju på ett sätt som vi inte ville att vi skulle lösa det. Ni kompromissade över någonting som inte var en fråga från början. Jag hade redan fått den här byggnaden. Vi försöker göra alla glada. Ja, men det här är ju en annan situation. Vi trodde att Martin Böhm var död. Vilket betyder att då kan du inte komma tillbaka och bara ta tillbaka allting. Ja, kraftan då. Kraftan då. Ja, först och främst så vet vi att det var du som satte ut den där TNT-trappen där. Och sen, ja, du var med på det också. Jag var aldrig med på det. Alla var med på det. Jag var aldrig med på det, och det vet du själv. Okej, om vi säger så här, du var inte med på det, men alla andra var med på det. Jag var inte med på det. Vad säger du? Okej, Lis. Ja, fortsätt. Sen vet du själv, Kanter, hur mycket jag ogillar eran grisgrej. Vad var en grisgrej? Vi har grissheriffer som vi rider på. Hur kan du ogilla grisar? Det är ganska gulligt. Exakt. Hur förklarar du din källare under huset? Under Vinjas hus? Det är en källare. Med två tavlor på en gris och en gris där i. Ja, det är sheriffgrisen. Det är den första grisen. Och som jag har förklarat tidigare, du har gjort saker förut som ingen verkar tro på mig ändå, men... Ja, okej. Men jag har gjort saker förut, men du säger också lite på en galen man. Du säger också att Sprain har också gjort sådana saker, men ändå står du vid hans sida. Ja, visst, det känns då som att du inte har någon sida att välja mellan. Liksom. Ja, visst, det finns två delar av den historien. Men jag har fått lära mig vem som är den riktiga skurken i det hela. Kolla, ifall stan känner sig missnöjd med mig så kan jag lägga ner brickan. Det enda jag ville vara att göra staden gott, och ifall det känns så för staden att jag inte gör det så lägger jag gärna ner brickan. Ja, samma här. Jag vill också bara göra staden gott. Då behöver vi ingen röstning. Eller du... Men... Fast vi vill ju gärna veta vad resten av staden också tycker. Det är typ hälften som inte är här. Ja. Ja, fast det är väl aldrig en bra tid för en revolution, eller? Eller finns det liksom en bra tid att ha en revolution på? Men vad ska vi göra? Jag trodde att vi bara skulle skjuta folk. Vad fan, ska vi köra diplomatiskt och grejer? Det här